morgon och välkommen till en ny vloggis. Vet ni vad jag ska göra? Jag ska stå och handla på Lidl. Jag ska faktiskt testa det. Jag har aldrig gjort det. Jag har alltid handlat på Willys. Men jag tänkte fan jag ska testa. Nu kommer det inte bli så stor som jag brukar köpa från Willys. Men en dag. Jag ska fan ge det ett försök eller vad man ska säga. Se om man kan spara in på stålar. Det är väl aldrig fel. Fint väder även idag. Dock lite sådär kyligt. Men grabbarna är hemma. Vissa sover, vissa är vakna. Men nu tar vi Lidl. Ja, det var riktigt länge sedan man gick med en vagn. Det är nästan lite kul faktiskt. Alltså mycket, mycket annat roligt att titta på liksom. Ja, här kan man ju få driva en timme i alla fall. Det har blivit en del. Knappt folk heller, så jävla skönt att gå här och strosa. Då är man gammal och man tycker om att gå i en mataffär för sig själv. Det skiter jag i. Det är nice. Om 3 minuter. Du har väckt de andra va? Ja. Ja, de är väckta. Ja, alltså det blev bara 3 stora påsar eller kassar. Så att egentligen behövs det kanske bara 2. Men du får bestämma det. Men jag är hemma om 3 i alla fall. Yes. Yes, perfekt. Puss, puss. Puss, puss. Hej, hej. Ja, så fort jag är klar här så drar vi i alla fall. Ska bara packa in detta. Lidl faktiskt nice. Ja. Ni kan gissa vad vi fick betala för detta här. Ja, ni kan gissa. 700. 700? Ja. Och då får du tänka på Lidl, det är absolut den billigaste. Alltså så. Ska du också gissa den? God morgon. 3 stora feta påsar. Lidl. De har precis gått ut med att de sänker sina priser. Vad tar ni? 700. Du sa också 700. Du sa 700. Nej, tyvärr. Det är det vi gör om man sa. Grannarna. Nu ska vi ner och skriva in dem. Fan, vad tar den här tiden? Vad har de tagit vägen? Tyckte det var precis jag födde ut dem. Så här står de, snart 18 år. Ja, man blir inte yngre. Då blir man icke. Man kan faktiskt bli en hönan. Kan man? Ja. En jävla miljardär har gått ner 5 år i ålder. Så bara operationer och sånt skit. Aha, ni tänker på utseendemässigt. Men invändigt är det nog svårare. Med organen och sånt ju. Ja, men det är det Ja, dagens teknik. Aj.
vecka. Vi tog oss upp igen för att Lydia skulle googla på adress. Så då stod det öppnande från 14.00. Så att vi tar det imorgon förmiddag. Jag har tandläkartid imorgon klockan 8. Och så tar vi det därefter. Ja, tror ni jag är nöjd med min nya? Jep, jep. Det är hon. Fruktansvärt. Jag har inte ätit frukost än, så jag tänkte en liten kopp kaffe och lite frukost. Jag kan tänka mig att, ja just det, har jag inte berättat. Liam streamade ju igår. De har ju lov ju. Vem raidar han? Olof Meister. Förstår ni? Jag klipper in här på Liams reaktion. Och ja, jag fick det. För att jag sitter ju som en polis, som ni vet. Och jag tog fram kameran snabbt som tusan. Men mobilen dock, men det spelar ingen roll. Jag klipper in det här till er. Varsågoda. Alltså kolla kommentarer från Olof Meister. Sveriges framtid. Jag dör nu. Jag skulle hålla käften men jag kan inte. Wow. Så. Vår kära lilla Liam. Har gått online här. Eller streaming. 4 minuter. Och nästan 100 pastor. Snyggt. Ni fick ju se Raiden igår. Hur sjuk? Riktigt sjuk. På hans Twitter. Jag har ju hand om hans Twitter-account. Han kan själv vara där inne också. Men ja, jag administrerar det mestadels. Och alltså, jag tror han har fått 400 nya... Kanske inte 400, men låt säga 300 nya följare. Alltså det bara hela tiden. Ny följare, ny följare, ny följare, ny följare. Yep, så är det. Så att nu ska vi polisa lite här. Jag har nybryggt kaffe. Och... jag ska göra min plikt som bonusmamma. Nej, jag hjälper han mer än gärna. När jag har tid och kan. Och vi har ju några mods, andra mods som kan hjälpa till. Men vid denna tiden är det svårt med tanke på att de flesta jobbar. Jag har varit online ungefär lite mer än en timme. 558. Ett fint snitt. Får man väl lugnt påstå. Vad har vi klockan till? Klockan är snart 2. Är det. Idag tänkte jag göra hemmagjorda hamburgare faktiskt till oss. Och så lite pommes. Blir barnen jävligt glada. Ja, jag också. Det är inte alls dumt. Speciellt när man gör hamburgarna själv. Men de här man köper, de funkar ju. Alltså absolut. Men de man gör själva är ju top notch. I jämförelse. Så det... Säg till dem. Till de här solen gassar in. Tog du upp den? Är det du som har satt upp? Nej. Aha, nej just det, var jag själv som gjorde det. Bra kompis. Och han bara äter inte du mister. Så du behöver inte vara här. God morgon, det är dags att vakna. Så dag 2.
Vi ska göra ett nytt försök på körskolan. Nu är det faktiskt öppet. Och vet ni vad jag har gjort nu på morgonen som jag inte filmade? Jag har varit hos tandläkaren och fixat mina tänder. Så nu har jag inga missfärgningar. Så nu kan jag le utan att skämmas. Hur underbart? Jag har länge missfärgningar. Och Gabriel ska ta bort sin tandställning i juni. Hooray! Den är här utanför. Vänster. Så! Nu äntligen. Nu kan du ju googla lite. Vad vi ska. Jag vet att det är i Västra Hamnen såklart. Men exakt var vet vi inte. Vi ses där. Kommer strax. Vadå kommer strax? Är det någon som gick ut nu kanske? Ja men alltså skojar ni. Kaffelatte. Säg. Jag var inte alls sugen på kött idag. På kött? Jag sa att vi skulle äta kött idag, sen skulle vi gå ut och äta en glass om det var fint väder. Men just nu så så det kanske inte blir en glass, men jag är sugen, jag vet inte, jag är inte sugen på kött. Nu ska inte hända, du sover hos Simon. Jag tar säkert två. Förlåt? Två i morgon ska vi säga att jag hos pappa i fyra typ. Jaha, det tar sig. Så, en liten fika senare och nu kommer strax skylten borta, nu när vi körde förbi. Så nu hoppas vi att de är på plats, eller de är på plats för att jag såg kvinnan. Så nu är det in, skriv in sig, betala mucho grande pengar och hoppas på det bästa. Det vill vi. Vi kan börja med hemma för att jag är jätterädd för att åka bil, så de har kört lite med sin pappa. Okay. Men de har kör automaten? Nej, manuell. Manuell. Ska skriva mina fyra sista? Ja, det är klart. Ja. Jag vet inte vad det är. Elektropsgatan 14. Du kan inte få posten. 21754. Ja, det är det jag skrivit här. Ort. Malmö eller? Ja, men ja. Jag skrev åt sådana här. Att jag kan inte alla dessa. Men då kommer inte ni heller kunna. Jo. Ja, kanske till en början. Hur känns det? Känns bra. Ja? Är man med nu? Ja, jo. Det är i alla fall det du tror. Känns jättebra. Över 10 lektioner är bokade för dem. Och de börjar båda två den 29 maj. Yes. Och teorin kan de börja med redan här nu. Körskoleläraren kommer ringa så ni har koll på era mobiler. Yeah. Snyggt killar, då kör vi hem. Yes. Vet ni vad? Oj, lite... Ja, håret
Håret. Men vet ni vad? Jag tror vloggen blir alldeles för lång för att fortsätta den här faktiskt. Oj! Nämen! Vilken gullig liten kris det här var. Är du trött? Oj då. Ja, fin Basse. Puss. Underbar de små liven. Men vi avslutar vloggen här, gör vi. Så tackar vi för att ni har tittat denna gången också. Och vi ses ju såklart snart igen. Ha det gött. Hej.